Den här säsongen så startar jag ett nytt program i programmet, nämligen Perspektiv. Anledningen till det är att jag tycker att väldigt många diskussioner, debatter, frågeställningar är enögda. Jag skulle vilja att vi vred och vände på det här problem som man ofta diskuterar i samhället så att det kommer fram lite olika perspektiv just. Till min hjälp har jag några smarta kvinnor. Jag ska börja med den första, nämligen Marie Göransson. Och jag har tagit mig friheten att kalla henne för ge henne de här epiteten. Förstås en av vårt tids största skådespelare nu. Vrålstark och skiträdd. Titeln också på hennes bok Modig och rolig. Välkommen hit, Marie. Och vi ska ta nästa person som jag har bjudit in. Det här är Linda Skugge som är författare och som är dessutom provokativ skulle jag säga. Inte minst i de kröniker som hon skrev och vände upp och ner på debatten för det mesta. Hon var en av dem som skrev och var initiativtagare till boken Fittstim och en orädd person. Och så har jag bjudit in Katarina Gospic. Katarina Gospic som är hjärnforskare och som växte upp i förorten och väldigt snabbt tog sig igenom studier in i forskarvärlden. Hon är verkligen snabb och också en orädd person. Välkommen Katarina. Tack. Vad roligt att ha er här. Det ska bli kul att höra lite grann först och främst vad ni vet om varandra. Marie, vad vet du om Katarina till exempel, Gospic? Jag har sett Katarina på tv några gånger och följt dig. Jag vet inte vilka program, men jag känner ju till vem du är och vad du gör och så vidare. Och det ska bli jättespännande att höra dig nu live sittande bredvid dig. Det är klart att man har en, eller jag har en stor beundran för det du håller på med. Och mycket spännande tycker jag. Och får ställa kanske några frågor till dig nu under dagen. Det får ni gärna göra. Och känner du till Linda Skugge? Absolut. Och jag associerar Linda med Fittstim. För att det kom när jag gick i högstadiet tror jag. Och det blev väldigt mycket kring det. Och det var kanske första gången man kände av det här girl power på riktigt. Det var en viktig bok för dig? Absolut. Verkligen. Och hela, allt det omkring också. Att det väckte Linda, du får gärna... Vem av de här personerna känner du till bäst? Kanske? Maries bok har jag precis läst. Ja, vad roligt. På bokmässan. Och helt fantastiskt. Jag älskar ju det här modig och skit. Jag känner igen mig mycket. Och sen så... Jag är också en sån här manisk städare. Jaha. Och du formulerar det så mycket bättre i din bok än jag gjorde i min bok i våras. Alltså, du menar man städar bort ångesten. Ja. Så här, stryker ett streck som det här Strindberg i dödsdansen. Eller vad det är. Och så står man och stryker skjortor så här. Jag har ju liksom fått det till någon slags... Att det handlade om omvårdnad av andra. Ja, det är ju så här, bara, alla bara, det är inte feminism, det är dåligt. Jag borde ha tagit lite råd där. Mm. För det var min tanke att det har varit det. Men det är ju ångestdämpande. Ja, fast det är både och. Det kanske inte är det för dig. För mig är det ju det. Mm. Och jag pluggar ju manus samtidigt som jag stryker. Så att jag har det. Och så lyssnar jag på musik. Jag gör tre saker. Men jag tycker ju om att stryka. Jag tycker ju om att städa. Så. Ja. Och jag går också hem och städar, kommer jag göra idag, efter den här veckan. Och puffa kuddar och grejer. Ångestdämpning. Ja, absolut. Ja, så. Det är ju bättre. Det är mer accepterat. Jag gjorde fel. Nej. De andra bryr sig inte hemma hos mig. Det är bara jag som tycker att det blir fint. Ångeststädare, ja. Sån här person. Ja, men absolut. Man fokuserar på någonting annat. Och jag håller absolut med om att det renar. Själen. Och man städar ut det dåliga, tar in det nya. Hörrni, jag har tre glas här. Jag måste ändå säga det här. Doktor Göransson, som jag pratade med igår kväll på väg hem från teatern. Mm. Du spelar... Dockhemmet 2 på Stadsteatern. Ja. Och den är fantastisk, för den har jag sett. Men då är det så att det ena är Ramlösa. Mm. Och det andra är Varmt vatten. Varmt vatten. Berätta vad du berättade för mig igår. Vi hade en talpedagog på Dramaten som heter Kerstin Forsmark. Hon är död sedan många år. Fantastiskt. Den bästa som har funnits, tror jag. Och vi tappade rösten, jag, Nora Strandberg och jag, i Grekland när vi gjorde Oidipussagan. Kerstin var med och då sa hon, Ramlösa, det ska vara Ramlösa. Och får inte göra reklam här, det är bubbelvatten alltså. Alltså bubbelvatten. Och i ena glaset och så varmt vatten i det andra. Och så klunka så här. Och det hjälper. Och så skickade jag ett sms till dig sen. Ja. Det hjälpte. Det hjälpte.
Det gjorde det faktiskt. Mm. Nej, det är väldigt, väldigt bra om det inte har gått för långt. Men det är ett bra tips. Ja, jag ska klunka så mycket jag vågar här. Nu ska jag fråga er en sak innan vi ska gå över till ämnet. När jag gick hit så tänkte jag på den här och jag hörde Linda, du sa jag måste ha den i fickan. Skulle ni klara er utan mobilen den här i en vecka? Ja. Du skulle göra det? Ja, absolut. Och jag har gjort det också. Jag har stängt av den faktiskt i flera veckor. Bland annat under en sommar så gjorde jag det. Och det var alldeles underbart. Vad hände med det då? Nej men då behövde jag det verkligen för att jag hade jobbat väldigt intensivt och sen så åkte jag faktiskt till Galapagos och där finns det ju inte ens någon täckning där ute så att, det var ingenting som funkade och det var nästan 2 veckor. Och... Men, i vardagen då? Skulle du våga lägga ifrån dig den? Absolut. Och jag har faktiskt inget problem med det och jag stänger också av när jag ska fokusera för att jag är väldigt lätt distraherad så att jag sätter den ibland i flight mode och så stänger jag av internet och jag har till och med varit med om att låsa ut folk mitt i natten för att jag sen inte vaknar när någon inte kan få tag i mig. Så att ja, jag är bra på att stänga av. Linda, du vill ha den i bakfickan? Ja, men det är mer för att jag inte ska glömma den. Ja. Det verkar så sjukt jobbigt. Mm. Och så ska man så här, försöka ringa en försäkring och de bara, det gäller inte. Nej, men ni menar ju sociala medier, såklart. Ja, det här flödet och alltid blir nådd. Och jag har en jättebra lösning. Jag har inte Instagram på min telefon. Mm. Min mellandotter sköter det åt mig. Så nu, den här bilden vi tog innan här, kan man berätta för tittarna hur fejk allt är då? Jag har inte tillgång till Instagram förrän jag kommer hem sen i eftermiddag. Mm. Och då lägger hon in Instagram tillfälligt. Jag har ingen lösenord. Så lägger hon ut det. Varför? Jag klarar inte av det. Många mår dåligt av sociala medier av olika skäl. Mm. Det finns ju diverse skäl. Och Facebook har jag tagit bort förutom att jag har en sida. Och där har jag anlitat en tjej som sköter åt mig. Hon lägger ut kanske idag en länk. Och lite diverse. Men du kommer inte kasta dig över och Nej, jag har inte någon login. Jag har inte login. Mm. Och det är ju på gott och på ont. Egentligen borde ju jag... Och Twitter har jag inte haft på många år. Mm. Där håller jag aldrig. Egentligen borde jag i mitt jobb vara på sociala medier och kolla. Det borde jag ju. Mm. Men jag klarar inte det. Jag klarar inte av stressen. Mm. Jag står inte ut. Mm. Så mitt liv, jag brukar säga att mitt liv har förbättrats 1000% sedan jag har gjort det här nu. Mm. Jag har det inte, men att jag måste lägga ut saker ibland. Mm. Mm. Men har du ett bra... Jag har ingenting. Alltså, jag vet inte vad Twitter... Och det är inget skryt. Jag kan inte vara. Vi har inte ens dator. Vi är fullständiga idioter. Men jag har ju en iPhone. Jag kan messa. Jag kan skicka mejl. Jag kan ta emot. Jag skulle mycket väl kunna... Jag stänger av den många, många timmar. För det är lite intressant skillnad nu i generationen. Förr så var det en telefon i hemmet så svarade man när det ringde. Mm. Nu är det så att folk nästan blir... lite upprörda varför man ringer och inte smsar först. Kan jag ringa? Mm. Och det är rätt bra människor. Tycker jag. Det är ändå rätt skönt. Det är rätt skönt tycker jag. Ja, för det passar ju aldrig att man ringer. Det, är ju det passade ju inte förut heller. Jag tyckte inte om att det var så att plötsligt kunde man ringa. Men då hade man ju sådana här namn. Alltså, det fanns för en sån här liten bricka som man såg en som ringde. Ja, men inte. Men jag som är... Alltså, på min tid så vi hade ju sådana här med... Ja, vad tror du vi hade? Ja, det är det jag menar. Nej, men då gick det ju inte... Då bara ringde det ju. Det är, det är mycket bättre så här. Men Katarina, upplever du det också som är yngst här då? Det är ju någon ny kultur som växer fram just att... dels så svarar inte... Jag skulle säga att gränsen går ungefär vid 30. Ja. Utan man kan ringa och ringa och ringa. Det är ingen som svarar. Nej. Precis. Så när smsar man och då kanske man får svar, men det kan dröja. Just det. Och det är också så att man har sett att många yngre upplever att det är väldigt jobbigt att prata så här live med varandra. För att det kanske inte blir perfekt. Och jag kan inte gå in och redigera heller det jag precis har sagt. Det är ju skrämmande. Du menar att undvika det här vanliga mötet? Att det finns en rädsla. För att det är också svårt att logga ut. Så att om vi sitter här och diskuterar och så säger jag någonting fel eller du är arg på mig. Då kan jag ju inte bara logga ut och... undvika den här situationen, utan då måste jag hantera den. Och det tycker väldigt många. Jag tycker det är ett osikt att de inte svarar. Ja. En del svarar ju aldrig. Nej. Då lägger jag av. Då hör jag inte av mig mer. Jag är vansinnig, va? Precis. Någon gång måste de ju svara. Men jag tycker unga idag, det pratas ju då som att unga är så stressade. Det är väl sociala medier, men då måste de ju faktiskt stänga av. Men att på min tid då var man ju tvungen att ringa folk om man vill umgås eller dejta och så. Och det behöver man ju inte då, för man kan ju bara skicka mess och annat. Och då har inte de unga något att gnälla på.
Det var ju så sjukt mycket värre att vara blyg och introvert på min tid. Och så ska man försöka skaffa en kompis eller en partner. Ja. Och så skulle man ringa eller söka jobb. Fattar vad pinsamt. Mm. Och så sluddrar man och så är man så blyg och så hör den andra inte ens vad man säger. Så att de kan inte det är så mycket de inte det är så mycket som var värre för att de det finns inte så mycket för dem att gnälla. Jag känner lite som Maria känner så här att om det är en nära vän som inte svarar då känner jag mig personligt liksom träffa, då får det vara känner jag till slut. Jag brukar pröva ett par gånger och så känner jag nej men skitigt då säger jag till mig själv. Så ringer du mera. Och sen ringer du en vecka senare. Nej men jo men barnen är något annat. Där får man ju ligga på va? För att man är intresserad av hur de mår. Men varför ser de inte att det är ni som ringer? Då är det ju skillnad. Det ser man att det är läskigt om det bara är fejknummer, alltså oskyddade och det. De flesta ser väl det. Det är konstigt. Väl det. Då ska man ju då kan man enas om att den här ska man styra över och inte låta bli styrd av. Det tycker jag verkar vi allihopa. Sen har du en massa forskning kring det här som du ska berätta om sen, vet jag. På ett annat ställe eller i ett annat program här i programmet. Men ni ska få sitta kvar och ni där hemma var med oss. För nu ska vi vrida och vända och titta och höra på olika perspektiv på det som har varit vårt tema den här veckan. Nämligen Me Too ett år senare alldeles strax. Ja, idag är det dagen då vi alla journalister, kulturarbetare, hela världen faktiskt väntar på den där dörren som ska öppnas. Den ständiga sekreteraren ska komma ut och berätta vem som har fått årets Nobelpris i litteratur. Det kommer inte att hända. Istället kan man se på Dagens Nyheters sida, första sida på kulturdelen här. En helt vit sida och där står det att på den här sidan brukar vi spekulera om vem som får Nobelpris i litteratur. Här ser vi Sara Danius som kommer ut och berättar som hon gjorde förra året om vem som fick priset, litteraturpriset. Men det har hänt väldigt mycket under det här året och nu senast i måndags så var det ju också så att den person som har kallats kulturprofilen dömdes till 2 års fängelse för en av de våldtäkter som han stod åtalad för i tingsrätten och han förnekar brott. Så det här året har varit ett år som har vänt upp och ner på inte minst Svenska Akademin men förmodligen också på många andra arbetsplatser. Och jag har bjudit in er för att vi ska vrida och vända på den här vad ska man säga, kallar det för, den här rörelsen nästan, Me Too. För det finns ju mycket i det här, ni får börja var ni vill. Jag kan börja då. Det bästa som med det här är ju nu att äntligen så försvinner dåliga chefer. Som inte, och det är både män och kvinnor, det har inte bara med sexuella trakasserier att göra. För att det har ju varit så här rena skräckvälden och det har man ju känt till. Det är bland annat därför jag aldrig har... Jag har aldrig varit anställd, jag har alltid haft egen firma och jobbat utanför. För jag har inte klarat av, de gånger jag har varit vikarie på någon redaktion ibland. Då har jag känt att det är precis som skolan. Att det är precis de här hierarkierna och vilka man ska umgås med. Och så är folk elaka och det är mobbning överallt. Och jag har inte klarat det. Jag klarade ju nästan inte av skolan. Så det har gjort att jag har hållit mig borta och haft eget. Bland annat så du menar att det kommer bli en, att du tror att det har redan under det här året som har skett? Ja, folk får ju gå. Det var ju någon igår, så något underföretag till Handelsbanken, någon man fick ju gå. Det var väl också kanske lite sexuella trakasserier, men det var väl också så här för dålig chef, skräckvälde. Och det rensas ut och då tror jag också att många, det blir självrannsakan. Alla kan börja rannsaka sig själva hur man beter. Alltså människor kanske äntligen kan börja bete sig lite schysstare mot varandra, tänker jag. Det är nog en bra slutsats. Vi hade igår några av dina kollegor här, Moa Gammel och Sofia Hallin, som pratade om just det här som väckte så stort uppmärksamhet över hela världen, nämligen tystnadtagning, ett upprop, där ni kollektivt gick ihop anonymt. Och talade och vittnade om de här fruktansvärda övergreppen. Ja, jag tillhör ju då de äldre där. Så att, jag berättade just förut att jag kom ju från landsorten, från Linköping och gick i flickskola som plockades bort av någon idiot skulle jag vilja säga. Därför att det var ju en väldigt bra skolform. Mm. Eftersom man fick vara i fred de värsta åren. Så när jag kom hit som 18-19 år så visste jag inte riktigt vad det där var. Men sen kom jag in i teatervärlden och då fick jag ju naturligtvis känna på det här. Och det... Så när det exploderade förra året
så måste jag säga att jag tror till och med att jag började gråta, så glad blev jag att det faktiskt, och jag är en ganska tuff person, så det, för jag kände att äntligen händer det någonting. Det här har vi stått ut med så länge på olika sätt. En del har ju varit mer attackerad än andra. Jag har inte varit så där jätteutsatt, men det har funnits hela tiden hotet. Makten i rummet, va? Mm. Det finns en verbal makt som de har haft också, och den är minst lika otäck som den sexuella makten. Men sen frågar man sig då, vad har vi gjort själva? Hur mycket är vi själva skuld till det här? Hur mycket vill man behaga? När man är ung skådespelerska på 22-23 år så vill man behaga de männen som har mycket att säga till om. Mm. Och männen var ju väldigt starka. Jag var ju på Dramaten då. Och det är klart att jag ville ju vara söt. Jag ville att man skulle titta på mig. Hur långt fick de gå? Det skriver ju Jenny Nordlander i den här Mellanraderna. Mm. Som är som en nya dokumentet. Nuckan, är det den? Nej, inte Nuckan. Nej. Det kan vi också prata om. Malin Lindroms Nuckan. Ja, Malin Men Jenny Nordlander har ju skrivit en bok om hur det är för kvinnor att vara journalist idag. Och så är det väl liksom som en uppdatering av dokumentet som Aftonbladet journalisterna gjorde på 70-talet eller 60-talet. Och då säger, det många säger genom hela den boken är ju vilka strukturer är man vidmakthåller. Mm. Det är så otroligt intressant, för det är ju det, den manliga blicken som fortfarande är så viktig. Och varför är det? Ja, men det är ju inget fel med den egentligen. Nej, men det är den manliga där blicken är det inget fel på, inte den kvinnliga blicken heller. Mm. Men det är däremellan som det händer någonting. Mm. Att man blir rädd, man blir skakad, man tror inte man ska få behålla sitt jobb. Mm. Om man säger ifrån, om någon tar på dig, va? Om vi flyttar oss till nutid, det har gått ett år. Mm. Vad tänker du som inte har varit direkt in i de här media- och kulturvärlden, men forskarvärlden kanske snarare, eller den där du befinner dig? Precis. Har det hänt någonting? Attityder, mäns attityder? Så att det jag verkar just nu är mer mot näringslivet, och det jag tycker att man såg under förra året, det är ju att samma beteende finns ju egentligen i alla branscher. Det är inte någonting som är unikt för en specifik bransch. Och jag tänker alltid från det biologiska perspektivet att vi spelar alltid på våra bästa kort från båda hållen. Så att om det är någonting som jag kan göra som gynnar mig, så försöker jag ju såklart använda mig av de tricken. Så att har jag ett utseende, då kanske jag försöker spela på det. Medan om jag inte har det men är supersmart, då spelar jag på det. Så att vi försöker ju alltid spela på våra bästa kort. Och samma sak, någon som sitter i en maktposition, oavsett om det är en man eller kvinna, de är ju väl medvetna om det. Så att det är klart att de utnyttjar det också. För att om man ser meningen med livet, så handlar det om att få barn. Och för att lyckas med det här så vill vi ju liksom sätta oss högst upp på den här statusskalan. Och det är på något sätt det som är vår biologi. Men hörni, om vi vrider på de här perspektiven lite då. Männen. Nu tyst. Vad menar du? Ja, vad är frågan? I det här MeToo, vad tror ni har hänt? Jag tror att det har varit skakande för dem också. Mm. Alla män har ju inte sysslat med det här. Nej. Många män är ju otroligt schyssta personer. Mm. Nära vänner. De blir också väldigt chockerade när de hör det här. Men är det inte sorgligt att männen inte... Egentligen, det här är ju bara ett mansproblem. Som allt våld och så. Varför, varför går inte männen ut och gör... Me too. Varför startar inte männen me too? Varför gör inte de mellan raderna nya dokumentet? Varför gjorde inte manliga... för det finns ju väldigt många vettiga män. Mm. Varför gör de ingenting? Det är där problemet ligger. Det är det inte underordning och överordning, en maktordning ändå? För att men vill man vara, det handlar ju om vilken människa man vill vara. Mm. Och vilket samhälle man vill leva vill i. Och så har man barn. Ja, men då tänker jag liksom... Varför går de inte ut och är asförbannade? För jag skulle inte vilja vara man i det här samhället, så som det ser ut. Varför går de inte ut? Och, det är ju jättelätt. Men jag tror att om man kollar liksom strukturellt, så är det ju så i många... världar, att vi har en struktur där det är män som har haft makt. Samtidigt som det kanske har funnits få kvinnor som också haft makt och som kanske har utövat samma beteende. Men det här blir ju knappt då ett problem, för att strukturen är att män oftast har haft maktpositioner. Sen det som har hänt med MeToo, det är ju i stort sett att alla har blivit rädda. Och att man är så otroligt rädd för att göra övertramp och för att säga saker. Och lite så här att oavsett vad man säger så blir det också fel. För
att det finns en sån arg blick. Ja, men vad är det som de är så rädda? Alltså, det är ju väldigt klart. MeToo är ju, du får inte ta på någon som inte själv vill. Det är ju det handlar om. Absolut. Du får inte gå fram till någon och göra så. Absolut eller inte. Utan det ska, man ska vara överens. Var det någon som sa till mig på teatern, ska man inte få bli förälskad? Får man inte... Ja, men herregud, det är väl ingen som har förbjudit dig att bli det, men ni ska ju vara överens. Ja. Men jag tror att det finns en rädsla, återigen, att göra fel, vilket gör att tror man kanske... Tror du att det finns det nu? Alltså, att man är rädd... Absolut, och den diskussionen jag själv haft med människor, att man blir till och med så rädd att liksom lägga en hand på en axel eller på en arm, för att då blir det också så här, nej, jag är för närgången nu. Fast man egentligen kanske vill ha kontakt med människor, och om man ser till... hur vi interagerar, så hur ska jag säga, är ju rörelse viktigt och det är så vi samspelar och så vidare. Men om det blir också så att man kanske blir uthängd och med namn och den här personen har betett sig så här, så blir det ju jättesvårt. Då tar man istället avstånd och så blir man kanske tyst istället för att man inte vill göra någonting fel. Vad händer, tycker ni, i det här medieklimatet som påverkar alla idag? För idag är inte media det vi håller på med nu, utan det är sociala medier också. Vad har hänt? Man har ju börjat lägga ut namn hela tiden på sociala medier som nästan antingen är det ett sätt att hämnas eller ett sätt att skrämmas eller ett sätt att lyfta människor. Jag tycker man har gått för långt. Man får vara försiktig, tror jag. Man kan göra stora övertramp och det kan bli för sent. Men det är nästan så att det är för sent. Jag vet inte vad ni tänker. Det är bara att rulla vidare. Ja, men hela... Det är ju något fel på, det är något fel på Facebook och Instagram och Twitter. Det har ju förstört. För människor mår sjukt dåligt. Och hela MeToo har ju också haft en väldigt dålig sida. Att hänga ut folk innan de är dömda. Precis. Så kan man ju inte göra. Men det har gjorts. Och det är ju något fel. Martin Jelin har ju skrivit en fantastisk bok som precis har kommit. Som heter Internet är trasigt. Det är så bra. Det är någon chef på Facebook eller någon som har sagt det. Ett citat. Och den är ju helt fantastisk, för det är det. Internet är trasigt, skulle jag säga. Stäng ner. Men nu har vi det här, och det är så att många kvinnor, har jag upplevt, har känt någon slags frustration över... Jag går till polisen, men antingen tror man inte att man blir trodd. Det kommer aldrig leda till en rättegång. Det kommer inte bli prövat. Ja, då går jag en annan väg. Och det tycker jag också, på ett sätt, det som har varit otroligt bra med MeToo, det är också att man har sett att alla de här beteendena finns också på de här viktiga distanserna, alltså instanserna, oavsett om man pratar rättsväsendet eller mediebranschen, så har vi exakt samma beteenden. Och det är ju så att, hur ska jag säga, vi är alla människor. Och det gör ju att det blir en bias när vi ska interagera med det här. Och det tycker jag har varit jätteviktigt, att det här har lyfts. Att man måste börja tro på människor, och man kan heller inte, hur ska jag säga, säga till någon att så här, men det är ditt fel för att du var klädd så här. Utan självklart är ju de här beteendena är ju helt oacceptabla. Men varför är det, vad är du då som är läge, vad är skillnaden? Varför är män så benägna att vilja ha denna makt? Vad är det som skiljer oss åt? Så när man pratar om... Är det talangen i skallen eller vad är det? Men du kan ju prata lite utifrån ditt eget perspektiv. Du är ung kvinna i forskarvärlden. Jag har ju sett vad som händer när du är här med manliga forskare, lite äldre särskilt. Det är ju jätteintressant. De blir väldigt, som jag uppfattar det, det händer saker i alla fall. Hotade. Precis. Och anledningen till att man känner så, det är ju att när du har en hög status och har en position, då kommer du ju tjäna dina pengar, du kommer vara trygg och du kommer förhoppningsvis attrahera dem då som du vill attrahera. Och kommer det då någon form av hot, oavsett vilken person det är, så försöker man ju liksom slå tillbaka, för att man vill inte på något sätt falla. Och det är ju det handlar om. Sen när man pratar om aggressivt beteende, så är ju det testosterondrivet, vilket gör då att män har ju mer testosteron än kvinnor. Plus att det finns en biologi i oss också kring det här, vilka roller vi har haft och vad som har varit viktigt för överlevnad. Så jag skulle fånga din tråd där. Jag skulle inte vilja vara man i det här samhället. Nej, men exakt. Jag skulle gå och säga, snälla, ta en kanyl och suga ut lite testosteron, så går det väl inte till. Man får äta progesteron eller vad det är. Nej, jag skulle inte vilja vara man. Precis. Och varför? Jag skulle skämmas om jag var man. Men för det är ju
Det räcker ju att öppna ögonen varje morgon. Men, så men mycket det, är problem ingen, är det. Det är ju inget bra sätt att gå ut i livet. Nej, men vem är det som står för mest våld, krig, problem? Så. Vilka är det som har... Vilka chefer överlag är det som får gå nu? Är det männen eller kvinnorna? Absolut. Och det handlar ju om ekonomiska incitament. Och det handlar ju kanske också om ett strukturproblem i samhället är du verkligen säker på världen? Det? Är det inte också det att... Har inte männen ingredienser som gör att de har andra förutsättningar för det här? Titta på fysiken till exempel. Jo, men absolut. Självklart. Skulle det handla om det från början? Ja, jag tror det. Vem som helst slår ju ner dig på en sekund. Va? Så är det absolut. Ja. Och vi är absolut olika. Jag menar, det ser man ju om man liksom klär av oss. Så ser vi ju olika ut och det finns liksom större muskelmassa hos män och sådär. Men samtidigt så har vi då frontalloben som är hjärnans smartaste del. Och den gör ju ändå att vi kan ta ett steg tillbaka. Men om man tittar på utvecklingen i världen, om man pratar om liksom sociala skillnader och så, de klyftorna som finns, så har ju allt kommit att handla om pengar. Det finns så starka ekonomiska incitament i precis allt det vi gör. Och någonstans så försöker vi ju överleva på bästa sätt. Återigen, vi spelar på våra bästa kort. Hur kan jag överleva på ett så schysst och smidigt sätt som möjligt? Och där tror jag att det handlar om att hela världen behöver ta ett steg tillbaka. Och bara, Tror ni det kommer hända? Jo, men jag måste få säga en jättepositiv sak som hände igår. Och det var att Amazons vd gick ut och sa till flera tusen anställda i en speciell fabrik då, som de hade, att de skulle få minimumlön. Plus att de som redan hade det skulle också få höjd lön. Och det har ju varit ett jättestort problem i USA, att många inte kan överleva på en inkomst från ett vanligt jobb. Så att kanske börjar det hända bra saker i världen. Ja, hörni, det finns ju hur många ingångar som helst. Vi slutade med Amazon, men började med Nobel. Idag så har de sitt vanliga torsdagsmöte. Det blev inget Nobelpris. Vad tror ni kommer hända? De röstar ut. Jag tycker det är så sorgligt. Jag börjar alltid tycka så synd om människor. Så där. Vet du vad? På grund, jag har ju en tråkig sjukdom som vi inte ska prata om nu, men jag producerar inte testosteron. Ah. Så det gör att jag är så här timid och tycker så synd om alla. Är du timid? Mot förut. Nej, men det känns väldigt tydligt. Det känns väldigt, väldigt tydligt. Så jag tror att om man lyfter lite testosteron från männen så skulle det bli bra. Men det blir så här kemiskt. Det blir som en fantasy-roman. Nej, men de kommer väl rösta ut en viss person då. Och då börjar jag bara tycka synd om henne. Och det är så, jag tycker det blir så sorgligt. Vi får se. Ingen vet ännu vad som kommer hända. Det är ju nästan komiskt alltihopa, måste jag säga. Alltså att både, vi har ingen regering och Svenska Akademin. Och jag menar, vad tycker fru Johansson i Jönköping? Jag tror att hon är skiter i det. Alltså det är så pinsamt, tycker jag, alltihopa. Så att och man då blir förbannad. Återigen, är det männen eller kvinnorna som... Nej, det vet jag inte. Men vi får låta det hänga i luften. Ja, det, det var roligt att ha er här. Ni är välkomna tillbaka. Tack.